Empati. Varför är det viktigt? För mig betyder ordet empati att visa medkänsla till människor runt omkring en. Varför är det så viktigt att visa empati? Och vad är det för skillnad på empati och sympati? Varför är empati viktigt för vårt samhälle? Och vad händer när vi inte visar empati? En sak som händer är väl att vi inte litar på varandra, att vi bygger upp fel föreställningar om varandra, att vi inte förstår vad andra tänker. Ronja och Isabel sitter med i Friends ungdomsråd. De har båda varit utsatta för mobbning utan empati. Och vi frågade dem hur de ser på förlåtelse. Jag blev vän med mina mobbar efter ett tag. Det tog sin tid, absolut, för att man ville ju hinna läka och tänka över saken. I den här filmen möter vi allt från ungdomar till experter, som bland annat en professor, en polis och en lärare. I arbetet som polis är ju viktigt för att vi ska, tycker jag, kunna göra ett bra och professionellt jobb. Tillsammans med dem reder vi ut varför empati är viktigt för att både vi själva och vår omgivning ska kunna må bra. Hur fungerar empati i ett digitalt samhälle? Och vad kan man själv göra för att bli mer empatisk? Det och mycket mer får du veta i filmen Empati. Varför är det viktigt?